Det här är en rolig uppgift. Här gäller det att hålla tungan rätt i mun. Eh, om man läser den här uppgiften för fort så förstår man absolut ingenting. Det gäller även mig. Skulle ni läsa upp den här uppgiften för mig muntligt så skulle inte jag veta vad jag skulle göra. Utan man måste se den här uppgiften och sakta bena sig igenom den. För funktionen f och g gäller att funktionen f av x är lika med 3x plus 1 och funktionen g av x är lika med 5 minus x. och Jag ska bestämma värdet för funktionen h när x är minus 1. Alltså jag ska bestämma h minus 1. Om funktionen h som beror av x är lika med f av... Förlåt. H av x är lika med g av f av x. Sådär. Okej. Okay. Vad betyder det här då? Ja, om vi börjar med att försöka teckna den här funktionen h av x. Så skriver jag h av x. Då. Vad är det? Jo, det, den här funktionen h av x det är funktionen g av x. Där man istället för x, för det är ju parentesen här. Det är, där har vi vårt x. Så istället för x här så skriver jag in funktionen f av x. Och Det betyder då att varje gång som X dyker upp i funktionen G av X så ska jag sätta in hela funktionen F av X. Så Det betyder alltså då när jag skriver H av X så ska jag börja med funktionen G av X och teckna den. Fem där, den femman är kvar och så står det ett minustecken men nu dyker det här Xet upp. Och istället för det så ska jag ersätta det med hela funktionen f av x. Och hela funktionen f av x det är det här, 3x plus 1. Så jag gör en parentes och så skriver jag 3x plus 1 så. Sen så fortsätter man i funktionen g av x och tittar finns det några fler termer jag ska bearbeta och behandla. Nej det gör det inte. Utan då tar jag och jobbar med det här. Tar bort parentesen och förenklar uttrycket H. Så H av minus, förlåt, h av X. Vi ska inte gå för fort fram. Då skriver jag 5 minus här 3X minus plus det blir minus 1. Så H av X är lika med 4 minus 3X. Sådär. Och h nu av minus 1. Då byter jag ut det här xet mot minus 1 i funktionen då. Så jag får 4 minus 3 multiplicerat med minus 1. Så h av minus 1 blir lika med 4 minus 3 multiplicerat med minus 1, det blir plus 3. Och det här 4 plus 3, det är lika med 7. Så svar här H av minus 1 är lika med 7. och Får man bena ut det här så brukar såna här uppgifter vara ganska roliga att lösa. Det gäller bara att, att komma ihåg det. att Står det G av F av X så är det ingenting superkonstigt. Det ser konstigt ut. Men man tittar vad är det för någonting jag har i funktionen G. Och jag har X här inne i parentesen. Då ska jag byta ut X mot en funktion, alltså mot allt det där, där. inne. Så jag hoppas det var lärorikt. Jag tycker i alla fall sådana här uppgifter är roliga. Jag hoppas vi hörs och ses på en senare uppgift. Lycka till!